cyklar vi iväg. Mot den sjöar ser vi vatten med måvarna. Det är inte många som badar idag. Nej, det är ont om det. Det är ont om badfolk idag, tror jag. Tyvärr. Eller ja, tyvärr ska man inte säga, men man kan surfa om man vill på vågen. Ja, då ska vi kika ut lite här. Då åker vi nu